Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro och Adolfssons Kläder och Skor. Filip, varmt välkommen till Örebro. Hur har första tiden varit? Tack så mycket. Jo, men det har varit bra. Första två dagarna mycket tester här, så det är skönt att komma in i grejerna direkt och full rulle från start. Hur har, hur har testerna gått? Jo men det har varit hyfsat tycker jag. det är vi inte helt klara än. vi har här Efter lunch har vi de sista testerna så det känns, känns helt okej hittills. Skrivit på för tre år i Örebro Hockey. Berätta om beslutet att komma till oss. Eh, ja precis, nej men eh, vi har väl pratat eh, större delen av sommaren och haft en dialog och, jag har väl avvaktat en del och ja, så här på slutet har det känts, känts rätt för mig och min familj och, och känner oss väldigt taggade att komma hit och, och vara med och försöka vinna mycket hockeymatcher här. För alla som inte har stenkoll på dig som spelare då, Filip, vad, vad är du för typ av back? Eh, nej, men jag försöker väl spela eh, tvåvägsspel. Både eh, ja, hjälpa till i, i offensiven, följa med i anfallen och eh, försöka producera poäng men sen är ju som back defensiven det viktigaste och försöka vara tätt bakåt och spela, spela stabilt hemåt och hjälpa, hjälpa målvakten och sådär. Efter några år utomlands, var det, var det en självklarhet för dig och, och familjen att vända tillbaka till, till Sverige? Jo, men det känner jag nu när det vart som det vart här med, med KL och då kändes det inte som ett alternativ för mig att spela där utan då var det Sverige, Sverige eller Sverige som gällde och när jag fick en, en bra känsla av Örebro här så då, då kändes, det, kändes det rätt. En och en halv månad till SHL-premiär. Vad, vad har du för förväntningar på, på kommande säsong? Jo, men det känns bra. mycket därför jag kände att jag ville komma hit. Utan jag känns som hela organisationen och, och laget vill vara med och vinna och det är så jag känner själv som spelare också. Utan man vill man vill stå där på slutet och, och, och lyfta bokalen och det är det vi har som målsättning den här säsongen. Enrot och Bromé känner du lite grann sen, sen tidigare, vad har, vad har de sagt om, om Örebro? Nej, men de, de har bara sagt bra saker och alla jag pratat med innan också har, har bara sagt bra saker om, om staden, och om, om laget, om organisationen och allt sådär. Så, det har varit mycket positivt från, från alla jag pratat med. Härligt Filip, vi, vi är glada att ha dig här och ser fram emot att se dig på, på isen snart. Ja, tack så mycket. Tack.